Kom in. Har du tid ett ögonblick? Vad gäller det? Jo, jag tänkte lite grann med det här med kickoffen. Okej, kör. Jag känner mig lite dum efter förra året. För att det kändes som att vi fick någon missförstånd där när vi körde det här med rock och roll välkomna. Att, jag hade fått känslan att du var på, men jag hade varför så hade missat förstått dig lite grann där. Jag tyckte det blev helt fantastiskt. Det var ju succé, vilket jäkla tryck och ut på Facebook och allting. Jag tycker det blev för bra som helst. Jag tycker det också, jag tycker det var jädra häftigt. Alltså, alla var så på och liksom, jädra energi. Så att jag, om du har tid så jag har förberett lite. Jag tänkte att det här karnevalgänget vi hade förra året, de skulle kunna ta med hela sin tropp hit. Och så tänkte jag att de tar liksom med mig upp på scenen i det här vimlet. När jag kommer upp och lamporna tänds då så ser jag liksom världens guldregn. Så som du vet Melodifestivalen när Måns liksom vann där. Oh hero. Så kommer det liksom guldbiljetter och ett jädra drag och så vidare. Det är ingen risk att det blir en déjà vu liksom. Vi körde ju karneval förra året och så jag känner mer. Ska vi köra nu och det blir så bra förra året? Ska vi inte toppa liksom spänna bågen och göra någonting riktigt crazy? Det var kul för jag hade en annan tanke som jag inte tänkte jag vågat ta men när du säger det för att då tänkte jag att du kommer haft en bärstol här när jag kommer med det här gänget liksom. Medarbetaren som bär in mig fram till scenen. Tänker du att vi ska nominera personer som... Nej men jag tycker vi lottar. Jag tror att det är många medarbetare skulle tycka det var skitkul att vara med där och bära tror jag. Jag tänker mer så här. Alltså, ska vi göra någonting så jag tänker OS. OS i USA där och Michael Jackson jetpack, du vet, man kommer inflygande, det är ju högt i tak. Det tror jag. Hela vägen här fram. Det har vi ju. Det tror jag, det är hur. Ska vi köra? Ja, det gör vi. Skitfräckt. Ja, Annika, kan du kolla här? Jag tycker det känns konstigt, den här flygsedeln. Sitter den ordentligt så att den liksom hakar i. Det ska bara hänga i någon sorts krok där. Va? Hur går det? Det känns bra tycker jag. Lite när vi tänkte på flygsedlarna. Sitter den så att den... Ja men det gör den. Då testade du med sandsäcken innan. Det fungerade ju alldeles yppligt. Alltså jag är lite skraj. Jag tror jag hänger lite för fort. Alltså. Det är det här du. Det är detta vi har satsat på nu. Kom igen nu Magnus för tusan. Men risken är väl annars att den... Men vi måste köra nu. Ja. För risken är att den slår i. Vet du? Jag tänkte det kan bli en jädra smäll om inte man är med där. Vet du, det ser kanon ut. Fy fan! Du har aldrig sett bättre ut. Du, nu kör vi. Vi måste in. Var är det? Bara här åt. Rakt fram. Rakt fram. Rakt fram. Och så fortsätt där. Men nej, det är avblåst. Vi kör ingenting. Det är bara att byta om. Oj, oj, oj. Det ska bli riktigt skönt att köra igång utan den gaphalsen. Kalle! Kalle! Det har blivit fel, du! De har börjat! Kalle! Jädra fubik. Skit också. Kalle!